Tjena lyssnare, och vi börjar med en timelapse den här gången. Så här håller vi på att bygga om krysset. Och det är den här lilla korsningen. Som man säger, till vänster om centrum. Om man kollar mot towncentret från havet så är det på vänster sida om centrum. Och den här då är i princip den gamlaste korsningen vi har haft kvar. Jag tror, ja, det är nog den sista korsningen som har den sämsta tekniken. Som har den här dörrtekniken man faller ner i, du vet. Så den här håller jag på att bygga om nu till en nyare variant. Den är lite jobbigare att bygga om till den nya. Det är därför jag har liksom stoppat vid den ganska många gånger. Och tänkt så här, hur ska jag bygga här? För att ni ser att de två vägarna, det finns tre vägar. Två av de vägarna lappar inte in i varandra bra på något sätt. Ni ser att den är typ fem block i offset där. Så de går inte riktigt in i varandra. Så det blir väldigt svårt att bygga där. Den vanliga kopplingen jag har. För jag har ju bara en mall som går efter. Liksom att tre perfekta vägar ska gå in i varandra. Så jag byggde en liten annorlunda koppling här också. Jag modifierade den lite. Och ja, det gick ju bra som helst. Och sen ser vi också att Andreas på sidan här också bygger om sitt hus. Jag fick han att börja spela lite grann. Det var typ några timmar fick jag han att börja spela. Men han har slutspelat nu igen. Vilket är synd för att nu är inte huset klart istället. Så att han hade ett klart hus. Byggde om det till ett oklart hus. Så nu kommer det antagligen stå oklart där hur länge som helst. Vilket är lite synd. Men så får det vara. Anledningen att det inte kommit ut många online-avsnitt på senaste eller är för att det inte är mycket som har hänt på servern. Ibland har man helt enkelt inte lust att spela lika mycket som andra gånger liksom. Och ifall jag är den enda som har lust att spela, då blir det ju att bara jag bygger saker. Och jag hugger mest i min källare liksom. Så att min källare har fått lite uppgraderingar. Men förutom det så har det inte hänt så mycket på servern. Så att då känns det inte någon idé att spela in det. Så jag väntar hellre med att komma med ett intressant avsnitt än att komma med ett ointressant avsnitt där ingenting har hänt. Men förutom det så jag är i princip klart kopplingen där. Jag testar den och bygger alla inputs nu. Så vi kommer snart se. Eller ja, vi ser ju direkt nu att den böjen där ligger lite konstigare. Och knapparna ligger på sidan där istället för att de får inte plats på i böjen där då. Så den ligger lite annorlunda. Och jag är inte helt säker på hur jag ska bygga den här plattformen runt här. Hur den ska se ut. Just nu i nuläget så är den helt fyrkantig. Jag tror inte man kan hinna se det i den här videon dock. Och timelapsen är alldeles strax slut här. Så där. Och nu är vi inne i spelet. Så här är exakt den här korsningen som vi kollar på en timelapse på i princip. Den har blivit en fyrkant. Så jag har byggt lite på den på senaste. Och precis som jag sa så har det inte hänt alls mycket på servern. Så jag tänkte istället ta och köra en liten rundtur genom alla städer som existerar på hela servern. Jag ska försöka klara av att hinna med alla i alla fall. Alltså inte hinna med alla på ett avsnitt. Det blir flera avsnitt. Men att i alla fall försöka komma på var alla ligger. För att det är så många. Jag tror det är uppe i 25 stycken eller någonting nu. Och jag är inte helt säker på vart alla ligger. Så jag försöker beta av alla. Men förutom det så kör vi igång. Jag ska bara hämta lite mat. För det kan behövas. Och sen har vi en vagn redan. Kanske borde ha dubbla vagnar. Nej, okej. Okay, vi klarar oss här. Och jag tar och klipper under tiden jag åker dit också. Så vi drar till... Aslan först. Då ska vi inte in i Nederportalen. Och här har vi... Aslan. Och då... Alla nya följare tänker nog bara... Vad är det här för stad då? Så det hade jag tänkt berätta. Det är i princip det som är meningen med den här rundturen. Att berätta vad alla de här städerna gjorde. Den här staden är helt sundrig skulle jag säga. Den är väldigt överbyggd typ. Alltså det här är första staden som vi gjorde till allmänheten. Alltså vi öppnade ansökningarna på 90 EQ efter kanske 4-3 veckor eller någonting.
efter servern hade startat. Och folk fick komma in och då hade vi gjort en ny stad här, Asalon, som de fick börja bygga i. Och då endast vid den tiden, då hade vi byggt det här towncentret. Och det var här de startade i princip. Och så stod det här och välkommen till staden Asalon. Detta är staden för nya spelare. Glöm inte designsinnet när du bygger. Ta dina tools här, så var det folk som la i tools där och grejer. Förstör du någon arbete så kickas du direkt. Och då hade vi till och med så här att vi hade plugins som gjorde att man kunde få grejer som inte gick att få under den tiden. Så alla de här grejerna gick inte få då. Så. Eller jag tror det finns... Nej. Cloth. Ja just det, det gick inte få wool heller. För att vi hade så dålig server att wool... wool kom ju från får liksom. Och det gick inte få på grund av att vi hade inte på får. För att får laggade servern för mycket. Så väldigt mycket var sånt som liksom inte gick att få. Vi hade inte på nether eller någonting heller. Så att liksom... Så mycket som möjligt var helt enkelt avstängt bara för att servern var så laggig annars. Vi kunde ha in 8 pers med lag. Så det var riktigt dålig servern på den tiden. Men här fick i alla fall alla komma in. Så här ser vi till exempel Tupcams Mountain Station. Och jag tror det här är typ color hacks eller någonting. De flesta av de här spelarna har blivit bannade nu. På grund av inaktivitet de flesta. Alla får gräva i den allmänna gruva. Jag vet att det finns ett ställe här under. Det var inte här va? Hitta diamanten. Just det här var ett pussel eller någonting. Det var något ställe här som ledde till ett underjordiskt ställe. Inte helt säker på vart det är nu dock. För mig det ska vara här. Det kanske är den allmänna gruvan. Eller kanske är det här hålet. Nope. Alla får gräva i denna gruva. Går jag säkert bara ner en vanlig gruva nu. Det är jag gissar på. Så här är det i princip kaos. Allting kaos för att det var här vi släppte in folk från början. Och det är så här det kommer bli ifall vi släpper in ännu mer folk och inte riktigt bryr oss om att kolla dem. Så därför släpper vi inte in folk. Det är ett väldigt bra exempel faktiskt på varför vi inte släpper in folk. Här började också Kevin. Ni vet Penguin Ken. Han började i den här staden och han bor fortfarande i den här staden. Han flyttar aldrig. Där har vi hans lampa som ni antagligen... Ifall ni har kollat på Kevins tidiga Let's Play så känner ni igen den. Och där är hans hus. Och det har stått där hela tiden. Hur länge som helst. Verkligen hur länge som helst. För att han vägrar flytta när alla andra flyttar och så här grejer. Så, eller vägrar. Han ville inte antagligen. Så här har vi hans hus och... Vi hade fällor och grejer här förut när vi hade plugins också. Så att det var folk som försökte råna och grejer. Så vi hade fällor som man trädde ner i lava direkt och grejer. Här är i alla fall Kevins lager slash farm och hus at the moment. Så här såg det ut. Om ni tänker på alla de här grejerna som sitter här i taket och såna här löv och grejer. Det var juldekoreringar på den tiden. Och man måste ha jultetrapacker för att det ska se bra ut. De här var liksom julkulor. Så... Det är därför det ser ut så. Och det är därför det är så mycket spinnat överallt. Det roliga är ju att nu efteråt så har ju det här blivit istället alltså bara skit. Det ser ut som om det är liksom att husen möglat och grejer bara för att de grejerna sitter kvar. Så det är lite synd då. Men vi fortsätter längre bort till Devlon. För det räknas också som en liten delstad. Här borta ser vi. Devlon är det som står på kullen här borta. Jättenära Avalon. Alltså det ligger i princip i Avalon. Men på den tiden så kändes det långt ifrån. Så det var därför de fick ha det där ändå. Eller de började egentligen bygga på det innan vi ens sa till att de fick. Men, och här, den här skogen är också känd för en grej. Den här skogen har överallt helt fucked up löv. Jag vet inte riktigt om det har med det att göra dock. Men här... Så fanns det massor glowstone på marken. Som laggade till servern. Alltså kraschade verkligen servern. Varje gång man kom hit. Så vi löste det genom att... eller jag tror inte ens vi löste det faktiskt. Det löste sig i uppdateringar tror jag gjorde faktiskt.
Vi försökte komma hit och förstöra glowstone så mycket det gick, men det började lagga hela tiden. Och det verkligen kraschade servern över oss. Vi kunde inte komma hit. Så, men nu kan vi det, så det har fixat sig. Så det här är liksom så här skogen i princip. Så det är den är känd för nu. I alla fall för mig. Jag tror inte många vet om att det har hänt. Så det kanske är kul för dem som faktiskt är inne också att kolla på att det har hänt. Ska vi se, här uppe har vi Devlon. Delvon står det på den här. Men de frågar mig om de fick kalla den för Devlon. Alltså V-et för L-et. Jag är helt säker på att de gjorde det. Och jag tror till och med det står i staden någonstans. Devlon. Så det var väldigt... Jag tror det stod på hemsidan till och med. Devlonstaden. Arbetshuset. Här är... Jag tror det är väldigt primitivt här. Jag tror det var... Vilka var det som byggde det här? Nej, jag kan inte ens chansa för att jag är helt osäker. Jag tror det var... Tuppkam och någon mer kanske? En shop här. Jag hade en shop i den här staden till och med. Alltså staden är jätteliten. Det är bara den här lilla borgen. Men ja, där borta, det huset, det är mitt. Jag skulle köra så här transportera varor hit. Så jag byggde en liten internationell shop från Nerethia. Så helt enkelt vi skulle frakta varor från Nerethia hit så folk kunde köpa det. Och det jag sålde var tydligen 5 styck ull för 2 silver. 1 styck mossy stone för 2 silver. 10 styck kol för 20. Det är ganska dyrt. 1 styck pumpa för 20. Eller för 10. 10 styck lera för 30. Lägg pengarna i någon utrymme. Och låna är fortfarande buggare så man kan gå igenom. Den biten ska egentligen sitta här. Och så här lådorna blev efter de blev såna här öppna lådor liksom. Så det här var min lilla shop i Devlon. Jag tror Devlon lite var känd över typ den här bron. Att det var så här genom berget ut så. Det är mot Avalon där till mig, eller Aslan med det. Ja. Ja, men vi fortsätter. Jag ska leta upp the underground grejen. Okej. Okay. Aslan är åt det hållet, men vi ska inte dit längre för att jag hittar inte Understone eller den här vad heter den? Underground. Så vi får ta den en annan gång. Så istället så går vi detta hållet till Aroxia. Okej. Det här är en stad som byggdes, vad står det här? Vilt stängsel upphör. Jaha, ja det är bara för att djuren inte skulle gå upp på spåret och grejer. Fast det kom aldrig några spår här. Så att, ja. Det här var i alla fall en stad som Arox byggde. Och han byggde den helt själv. Och jag vet inte riktigt vad meningen med staden var. Det är liksom bara han ville ha en stad. Och så byggde han inte helt klart den. Utan, fast det var typ snygga staden under tiden. Fast det var liksom ingenting i den. Utan det var bara snyggast mur. Så ni kommer se här sen. Ja fan, jag krockar med dig, ja! Nej! Nej! Kan inte se någonting fram. Ja, jag får så FN. Det här var, jag tror... Han också var en av de första som hade så här under marken railroads. Ja. Överhuvudtaget. Det är coolt. Oh ja. Jävlar, och ljudet är avskilt för mig också. Har den ändrat om. Du vet att det ringer PRB. Sänker jag här. Kan inte ringa nu? Nej, kan inte ringa nu. Då kommer man aldrig se det här vattengrejen. För det är snart kommer vi få så här akvarium vi. Och jag menar inte dig denna gången. Ja! Eller jag menar, ska jag aktivera mitt akvarium bara för det tillfället? Nej, så. Det ska du inte. Jag tror vi ska få en akvarium vi här. Jag för mig den här raideren gick under marken. Eller under vattnet med. Det är där jag ska bosätta mig. Typ akvariumet. Fast det låter inte som akvarium längre så. Nej, det är bra. Då kan jag ha mina akvarium ljud i fred. Nödutgång finns här. Ja, där är det! Oh. Akvarium! Oh. Ja! Ja! Här var det jag tänkte på. Wow, det är verkligen här jag ska bo nu. Kom sätta upp en liten hydda där nere. Oj.
Vänta, vänta i 3 sekunder om du vill åka vidare. Ja, det här är ett kösystem som han har gjort. Så fort du har tryckt, då kommer jag liksom. Ja, okej. Okay. Fast nu kom du där. Nej. Klockan fri ändå. Vad fan hände? Nej, vad fan hände? Nej, nu var det pinsamt. Okej, okay, hoppa av va. Oj, den marken! Hjälp, hjälp! Vad är Oh my god. Åh jävlar. Jag sätter tillbaka blocket, Alfredo. Jag tog inte ut ett block. Jag försökte hjälpa dig. Fick jag ett block? Nej, det fick jag inte. Tog du sönder grejen? Tänk dig att det blocket är 3 år gammalt. Du förstörde precis såhär ancient history. Jag tog det med silk touch. Så ta ut den då, jag har inte någon block. Jag har black wool om du vill ha. Det är typ allt jag har. Fan, du måste det ramlat ner här. Jag ser inte introducerat er än heller. Här är Hasse, Hasse och Shanky hängde med här bara för att de, eller Shanky råkade logga in under tiden jag spelade in, så jag bara frågade ifall de vill med. Det var så de kom hit, ifall ni undrar. Mm. Här har vi utgående tåg, inkommande tåg. Det är jävligt snyggt gjort så här. Det är så här, lite halvutdaterat nu, men järnvägen tycker jag är jävligt snygg jorden. Sen är det i princip det här, han har byggt mur och sen har han en, ja det är så där finns en liten gång bara som leder bara ut till en fyrkant, helt enkelt ingenstans. Och här borta så har han en vad heter det? Och säger, vad kallar man det om det är en mur i staden? En ingång. Nej, vadå en ingång? Såhär, vad kallar man en utgång, en ingång? Ah, han har till och med tagit bort alla sina grejer. Eller nej, han har en till mur inne. Så det är ännu större än så här. Åh jävlar, vad mycket han har. Jävlar. Men han har ändå tagit bort allting han hade i själva stället. Det ser typ ut som en fotbollsplan typ. Ja. Men lite sand där och var. Ja, det som är synd är att han blev inaktiv direkt efter att han hade byggt klart muren. Så det hände ingenting mer än detta. Så det här är också, det är liksom bara, det är bara fotbollsplaner överallt. Så vi drar till nästa stad. Som blir, vilken blir det? Närmast här så har vi, vi har Nelly stad, vi har vad heter den? New side? Offside? Någonting med side. Det var så länge sedan man var här borta, så det var Dayside. Dayside. Var det här vi kom upp? Lakeside! Eller? Där kom den. Lakeside och Nelly stad. Och Snowland och de där som är på vägen till nu, rätt. Så nu får vi köra utgående här istället. Ja, ah, vi ska in, okej. Ja, varför går ni? Ska bara åka? Det är ju knappar och allting. Hoppas jag på att jag tar runt där. Nej. Annars blir det rakor. Nej. Äslan är det ni ska. Nej. Fungerat ens. Okej, då tar vi här då. Nu. Och shit, vagnen klarar inte ens, varför tog jag trycka upp vagnen så att det klarar backen? Vänta lite, åkte jag åt fel håll nu? Nej, jag tror, eller? Är det Hasse där framme? Prosit. Ja, det är det också. Tack så mycket. Vänta, var åkte ni? Jag hörde bara. Jaha, där. Jag gillar att han har så här nödutgång, dörrar liksom i tågbanan här liksom. Så ifall man fastnar så kan man komma upp hit ändå. Ja, jag åker åt rätt håll nu i alla fall. Kan du åka så långsamt för? Du åker inte långsamt. Du åker så snabbt. Jag åker aslångsamt. Värsta så här asnabbt. Värsta så här asnabbt. Nu kommer jag antagligen snabbspola till nästa start. Så nu kommer det gå skitsnabbt. Kasta ett saker på spåret, då kommer jag så här stanna igen. Eller om du ska kasta kyckling så får du faktiskt, för att jag är jättehungrig. Okej, bra. Det verkar kasta mat, va?
Mat är asbra. Jag har typ asmycket mat. Ja, du fick det av mig. Ja, du skyllde mig mat. Du dödade mig. Kanske. Skyllde mig diamanter också. Du fick armoren av mig. Du vet, diamanter. Jag är framme. Alltså, det finns ingen väg efter detta. Nej, nu är det bara raka spåret till Lakeside. Raka vägen, men inte raka spåret. Med tanke på att spåret precis inte fanns längre. Liksom. Vadå, orkar inte han göra med den där, vadå? Nej, han blev inaktiv efter det, va? Så. Det var ingenting mer, va? Skyller på att han är låt. Nej, nej. Nu tar vi den här raideren istället. Nu är det raka spåret. Nej, nu är det typ snesa spåret. Krokigaste spåret. Jag gillar de här rödljusen. Eftersom de är så här, desto längre ifrån staden man kommer, desto rötnare och rötnare blir de. Bara för att ingen orkar bry sig längre och längre ifrån. Det är så här supermakterna liksom, med Nerethia, Avalon och Norrendor. Liksom. Resten är så här, kommer man längre ifrån dem så blir det bara sämre och sämre grejer. Nu kommer vi att röra just här. Och eftersom det här är första röra sig till Nellestad, så får Nellestad bli den första vi köper. Oh. Låt oss rulla. Norlank. Var är det Nellestad hette? Måste det vara då? Vi ska okay. Till Norlank eller? Ja. Så jag gick till Lakeside helt själv bara. Det ser ut som ett stort kalkon på en skylt. Va? De flesta tror att jag har 1000 diamanter typ. Det är lite kul. Ja. Hur mycket har du då? Har du asmycket? 5000. 5000? fast...